stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kamebornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kamebornia podcast. Hej, välkomna! Äntligen så är det nya avsnitt på gång här och det är vår. Och jag tycker om våren. Jag tycker om alla årstider. De är så fina på olika sätt. Jag vet att många tycker att våren kan vara jobbig. Jag kan också känna mig sådär lite utsatt av att allt blir så ljust och synligt och så. Men samtidigt blir jag så varm och glad av värmen och blommorna och grönskan som kommer. Fåglarna som sjunger. Som nytt spirande hopp som våren kommer med. Jag tycker om det. Men som sagt så tycker jag om sommaren och hösten och vintern också på olika sätt. Och i år har vintern varit härligare än på länge för att jag har börjat åka längdskidor igen. Och det har jag inte gjort på väldigt länge, inte sedan mina barn var små. Och det tycker jag har varit fantastiskt fint. Ett härligt sätt att röra sig på vintern om man har snö, vill säga. Och ja, jag har haft lyckan att få åka längdskidor. Och det hoppas jag att jag kan få göra ännu mer nästa vinter. Vi får se. Jag har ju nyligen släppt ett vantmönster som heter Soft Snow Mittens eller vanten nysnö på svenska. Och de visade jag ju i förra avsnittet. Nu är en bra tid att sticka vantar, precis som alltid tycker jag. Men det börjar bli lite för varmt för tjocka tumvantar. Så att man kan ju sticka vanten nysnö och spara till att ge i present till nästa höst och vinter kanske. Jag är så glad att ni är många som stickar den och tycker om mönstret och säger, jag har fått mycket kommentarer om att det är en klassisk vante som man kan sticka många av och att det är ett tydligt mönster och sådär. Och det är jag ju väldigt glad att få höra. Jag tycker själv väldigt mycket om dem som en klassisk vintervante i lite tjockare garn som går ganska snabbt att sticka faktiskt. Men nu när det är så här vårigt och man är ute lite mer och äntligen då kan få träffa lite vänner utomhus. Det är ju något som jag och säkert många med mig har längtat väldigt mycket efter, att få träffas mer, umgås. Och det är ju lättare utomhus nu som världen ser ut. Och det är ju då lättare när det blir vår, när det är lite varmare och sådär ute. Men kvällarna är fortfarande kyliga. Och jag tänkte på det när jag skrev historien om det här nya mönstret som jag kallar för halvvanten musikant.
här är några olika. Av den här är stickad i Rauma finull och den här är stickad i Fru Valborgs handfärgade garn som är Gotland och BFL blandat. Och alla trådar är fortfarande lösa här, men ikväll ska jag fästa trådar och blocka vantar och imorgon blir det utflykt med vänner utomhus med förhoppningsvis kanske en brasa och lite instrument och lite samtal och sånger och musik. Och att spela och sjunga tillsammans tycker jag är så härligt med andra människor som man tycker om. Och det var det jag tänkte på, att man behöver ju... Jag har en nära vän som spelar dragspel. Och han sa när han såg den här, de där kan jag ha när jag spelar dragspel. Ja, sa jag. Vad bra, då kan jag få ta bilder på dina händer när du spelar dragspel. Då gjorde jag den stora storleken här som ska få synas med dragspel snart. Och det ska ni snart få se. Ja, jag tänker att när man spelar instrument ute så behöver man hålla händerna varma, men man måste ju ha fingrarna fria. Och det är likadant med många andra saker man vill göra ute så här på vårkvällarna när man är tillsammans. Så att, då tyckte jag det passade, och sen så känner jag att ordet musikant är ett sånt fint ord. Jag tycker om ordet, ett gammaldags fint glatt ord på något sätt, musikant. Och det får heta det både på engelska och svenska. Jag har pratat med flera vänner som pratar engelska som modersmål som har sagt att det funkar bra att säga och kanske till och med förstå, särskilt om jag förklarar. Men det är ju, man hör ju på ordet att det hör ihop med musik, musikant. Så att nu ska ni få se en liten film på vantarna som jag faktiskt ska filma ikväll, men klippa ihop så att ni får se när de är färdiga. Så ses vi snart. Melodies and meetings, time together, chilly evenings with hot beverages, smiles and songs that warms the heart. A bright and warm crackling fire, happy laughter and fellowship. As springtime approaches, I long to meet friends outdoors, gather to share a meal, talk, sing and play, on a picnic blanket in a meadow, or on a beach, or in someone's garden, to gather around a simple meal, to sing and play together. It gives the same joy as watching the leaves bursting from their buds, listening to the birds singing, and watching the meadows filled with flowers. Musikant is an old Swedish word for musician, and this half mitten is perfect to warm your hands and at the same time be able to play an instrument, serve a nice meal, caress someone's cheek, help a child, or maybe knit more mittens while enjoying the spring evening. Ja, men har man inte längtat efter det här? Att få vara ute tillsammans och sitta i vårkvällen och prata och sjunga, äta god mat tillsammans. Musikant passar att sticka i det här garnet från Fru Valborg som jag är tvåtrådigt ullgarn. Och även i Rauma finull har jag använt. Ullcentrums tvåtrådiga passar också utmärkt. Och kanske har ni andra garner i era gömmor eller som ni tycker om att använda som kan passa med liknande sträckning eller stickfasthet. Jag tänker att man kan säkert använda sockgarner också. Mönstret finns i 3 storlekar för jag vill att det ska passa på många olika händer. Och då kan man kan ju ytterligare anpassa med garntjocklek eller stickstorlek om man vill ha ännu fler varianter på storlekar. Men det finns som sagt i 3 storlekar. Jag använder mellanstorleken, storlek 2. Jag kallar dem för 1, 2 och 3. Ja, det var det jag hållit på mycket med nu. Sen är det lite hemliga stickprojekt som jag håller på med också. 2020,
det här året som där nästan ingenting blev som det var tänkt, varken för mig eller för de flesta andra i världen tror jag, så var det en sak som blev som jag hade tänkt. Och det var att i början av 2020 så sa jag till mig själv så här: det här är året när jag ska börja vandra mer. Jag har alltid tyckt väldigt mycket om att vandra, men har känt sista åren att det har blivit lite för lite av det. Och jag kan inte, det finns ju bara mig själv liksom, som jag kan ta i kragen och säga nu gör jag det. För varje gång jag är ute och vandrar så mår jag så himla bra av det. Av rörelsen och rytmen, närheten till naturen, luften, dofterna, smakerna, allt. Jag älskar att vandra verkligen. Och det som var så häftigt med att jag lovade mig själv det i januari, det som hände sen var att jag blev kontaktad av Sankt Olavsleden som frågade om jag ville samarbeta med dem och vandra den gamla medeltida pilgrimsleden från Sundsvall till Trondheim. Från den svenska ostkusten till den norska västkusten. Och jag gör den här vandringen i några etapper. Jag var ju uppe i augusti förra året och i avsnitt 7 2020 av Cammarbornia podcast kan ni se ett inslag när jag går den första veckan på Sankt Olavsleden i augusti som var förra året. Nu håller jag precis på att planera för sommarens vandring på Sankt Olavsleden, för jag ska ju fortsätta där och ta vid där jag slutade förra gången, så det känns väldigt spännande. Och ja, jag tänkte nu att jag skulle ta med er på en vandring som är inte där uppe på Sankt Olavsleden utan en annan vandring. Så följ med! Våren kommer och naturen vaknar. Alla blommor knoppar, forsar, bäckar. Alla prasslande löv från förra året och grönskan som tränger sig fram, upp igenom. Nyvakna humlor och bin. Fåglar som sjunger. Jag känner mig ofta både väldigt glad och väldigt trött på våren. Nyvaken som naturen. Hoppfull, nyfiken, men lite skör på samma gång. Hår och hud och sinne är inte vana vid ljus och värme. Men värmen och ljuset letar sig in igenom det sköra, värmer, stärker och lyser upp. Och som alla årstider älskar jag att vandra ute i naturen. Den här våren har jag vandrat en hel del på Omberg, vid Vätterns strand. Här är det vilt och vackert, och i Vadstena som ligger precis intill finns pilgrimscentrum som är som en välkomnande famn. Precis intill den medeltida klosterkyrkan, byggd efter heliga Birgittas visioner. Jag vandrar ofta ensam och känner en sån samhörighet med världsalltet, med himlen, träden, fågelsången. Oro stillas och idéer föds. Ibland vandrar jag med en vän, det är också fint, men på ett annat sätt. Samtal, gemenskap, att dela en måltid, värdefullt och varmt. Tillsammans med andra blir vi till, i varandras blickar, i tillit och närhet. Det är skönt att ibland vara ensam för återhämtning, för att känna sig trygg med sig själv, men visst behöver vi både gemenskap och ensamhet. Som vi behöver både mörker och ljus, värme och kyla. Lite av varje olika dagar och stunder. Jag gillar kretslopp, rytm, balans. Som årstidernas växlingar som ger längtan och återkomst. Känslan av att komma hem gång på gång. Nu är det dags för detta välbekanta igen. Och sen får man längta, njuta av nästa fas tills det är dags igen. Som ebb och flod. Nu är det dags för vårblommor, fågelsång och spirande grönska. Kaffe i solen och känslan när man kan ta av sig vantarna utan att frysa.
Välkomna tillbaka. Jag tänkte berätta för er om en bok som jag har läst i vinter. Jag har läst ganska mycket i vinter och det har också varit skönt att komma tillbaka till, för att jag har alltid läst mycket, eller inte alltid då, för sista åren har jag känt att jag inte haft ro att läsa lika mycket. Jag har alltid varit en läsande människa, men stickningen har tagit mer tid och andra saker i livet. Men den här vintern så har jag av olika skäl inte kunnat sticka riktigt lika mycket som annars. Bland annat för att jag har fått en skada i ena tummen. Och det gör det ju lite svårt att sticka. Men det har å andra sidan då gett mig glädjen att komma tillbaka till att läsa länge och mycket och långa böcker. Och, jag tycker väldigt mycket om det. Så ofta när en dörr stängs så öppnas en annan. Och stickdörren har ju inte stängts, som ni ser så stickar jag i alla fall, och det funkar ganska bra. Men jag måste ha lite längre pauser och göra lite mer gymnastik med handen emellanåt. Så jag har i alla fall ett boktips, och det är den här boken som heter An Interrupted Life av Etty Hillesum. Etty Hillesum dog i Auschwitz 1943, 29 år gammal. Hon skrev dagbok och det gjorde ju även Anne Frank. Hennes dagbok är ju mer känd från samma tid. Men hon var ju yngre och Anne Franks dagbok kom ut tidigare. Den här Etty Hillesums dagböcker kom ut senare, så kanske är det därför den inte är riktigt lika känd. För att jag vet många som inte har hört talas om den här, men de flesta har hört talas om Anne Frank. Jag kan bara rekommendera Etty Hillesum varmt från botten av mitt hjärta. Den här har betytt väldigt mycket för mig. Jag fick den av en vän i somras som sa till mig: den här boken ska du läsa för att du ska få möta en god vän. För hon menade att jag skulle kunna relatera till Ettys tankar, och det kändes verkligen så. Det var väldigt, väldigt fint att läsa. Hon har ett enastående sätt att se på den här svåra situationen som hon befann sig i, och ja, man kan säga att hon är liksom sinnesrobönen personifierad, att acceptera det man inte kan förändra, och att ändå vara tacksam för allt som är fint och bra, och se det. Och jag har känt så mycket när jag har gått igenom svåra saker, att tacksamhet för allt det som är fint och bra, det bär genom det som är svårt. För det finns alltid, hur svårt det än är runt omkring, så finns det någonting att vara tacksam för. Bara att få vakna en dag till och hitta saker att göra och dela med sig av, och människor att få relatera till, och att få både ge och ta emot energier från andra. Hon skriver så här, bland annat, jag ska bara läsa ett kort stycke. 18 maj 1942. The threat grows even greater and terror increases from day to day. I draw prayer round me like a dark protective wall. Withdraw inside it as one might into a convent cell, and then step outside again, calmer and stronger and more collected again. I can imagine times to come when I shall stay on my knees for days on end, waiting until the protective walls are strong enough to prevent my going to pieces altogether, my being lost and utterly devastated. Jag tycker det är ett fantastiskt starkt stycke, och fint att tänka på hur man kan använda bönen, eller om man inte är troende kanske man kan kalla det för någonting annat, men jag tror att alla människor kan behöva den här, att kunna gå in, som hon beskriver, att ha en
protective wall around you. Och svepa in sig i tryggheten av bönen och få ny styrka och sen kunna gå ut igen och fortsätta leva, fortsätta göra bra saker. Jag tycker att den är väldigt, väldigt stark, väldigt, väldigt läsvärd och väldigt, väldigt hoppfull. Det är så konstigt på ett sätt att en bok som utspelar sig i den här fruktansvärda miljön eller situationen, där vi också vet hur det ska gå för Etty. Det står ju på baksidan att hon, nu har jag spoilat här, berättat för er också, men att hon dör i Auschwitz 1943. Så att när man ser datumen i dagboken så ser man att det datumet kommer närmare. Och fast man vet det, och fast hon egentligen någonstans kanske vet eller anar det också, så finns det så oerhört mycket hopp i hennes texter och tankar. Och så mycket kärlek och visdom, skulle jag säga. Så där tror jag att vi är många som har mycket vi kan lära oss av Etty Hillesums sätt att se på det vi har omkring oss. Så den boken vill jag tipsa om. Sen vill jag, innan jag säger hej då idag, så skulle jag vilja visa er de här fina vårblommorna. Både vitsippor, skilla och små påskliljor. Det är väl hoppfullt, tycker jag. Jag älskar att plocka blommor och nu äntligen börjar den här säsongen när man får plocka små buketter och göra fint när man dukar och så. Och sen vill jag visa er den här skatten som jag har fått av min vän Sarah Fibertrek. Jag hoppas att ni inte har missat hennes vlogg som hon har. Jag lägger en länk här under. Vi lärde känna varandra genom våra poddar och bloggar och Instagram, men nu har vi träffats flera gånger och nu, fast vi bor på olika sidor om Atlanten, så är vi nära hjärtat och pratar ofta och sådär. Och det tycker jag är så fantastiskt fint, berikande, som jag har fått genom det här jobbet jag har. Jag är så tacksam för det. Vänskapen med fina människor. Och Sarah, hon har broderat den här. Hon gör så fantastiskt mycket fina saker. Hon både stickar och väver och syr och broderar och andra spännande saker. Hon bor i Maine i USA. Så kika in där får ni se mer. Men den här är väl fin. En liten talisman som jag har fått som beskydd. Och jag blir ju alldeles varm i hjärtat bara jag ser den. Men jag ville visa er också så ni skulle få se det fantastiska handarbetet. Sen vill jag tacka alla som har valt att bli patrons och stötta Camebornia Podcast genom att bli månadsgivare. Det är så fint och jag är så tacksam för det. Tusen tack. Jag är också så tacksam för våra annonsörer. Ullcentrum, Ull och Tyll och Yarnesty Knitway. Tusen tack. Och tack till alla er som tittar. Vi ses snart igen. Hej hej! Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Ull och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Ull och Tyll finns också som webbutik på ullotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.